Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrian igen. Jag ska gå igenom Räkna med bråk. Men innan vi går till vad boken började. Där boken började. Vi ska gå igenom lite repetition. Okay? Så till exempel om vi har eh, vad säger jag 5 eh, sjättedelar till exempel. Okej, okay. det här är en täljare. Och boken också har börjat med den här och den här vad vi kallas, nämnare. Den här sex här, den berättar hur många gånger har vi delat en hel. Ni måste tänka på det hela tiden. Den här sexan är jätteviktig. Det är den som berättar hur många gånger har man delat en hel. Täljaren berättar bara till oss hur många stycken har vi tagit ifrån hel. Eller, vi har lämnat. Det beror på situationen. Okej. Viktigt också att lära dig är att om täljaren och nämnaren är lika jag säger, om täljaren och nämnaren är lika, alltså de är lika, svaret på den här är hela tiden ett, en hel. Okej, vi tar till exempel en halv ja, det med en halv. Nej. Då får vi två av två, alltså täljaren och nämnaren är lika. Då blir det en hel. Det är samma sak också en tredjedel, en tredjedel plus en tredjedel plus en tredjedel så får du tre av tre. Då är det tre tredjedelar vi pratar om, det blir en hel. Men till exempel vi har täljaren är mindre än nämnaren. Alltså som jag har här, nu, fem sjättedelar täljaren är mindre än nämnaren. Då är det svaret på den här är hela tiden mindre än 1. Kom ihåg det. Om täljaren och nämnaren är mindre än 1. Äh, täljaren är mindre än nämnaren menade jag. Svaret är mindre än 1. Men om täljaren är större än nämnaren då är det större än 1. Och den här sista här kommer vi att gå igenom senare hur man omvandlar dem till blandad form och bråkform som finns i din bok. Men dessa är ju det viktigaste. Okay. Vi går här nu då. Så eh, Man kan omvandla eh, bråktal i decimaltal men inte allt, till exempel den här. Det är inte exakt. Så ser du att det är lite vågigt sådär. Det betyder att det bara är bara ungefär. Okay? så alla, alla som, som du har täljaren med tre eller sådana sex, nio, sju Alltså inte i jämntal, så oftast har man ungefär bara. Det är därför att det är jätteviktigt att du lär dig hur man räknar med eh, bråk. Därför att bråk är exakt decimaler, ibland exakt, ibland inte. Så Det är därför att det är jätteviktigt att lära dig om brock. Och hur man läser den så har man till exempel du har två femtedelar, det här femtedelar heter den. Det är ordningstal, det är samma sak när du ska berätta vad är datum idag. Idag är det 14 juni. Så två, det är bara Ordinaltal där, 2, inte andra, 2, femtedelar, ordningstal. Okay. Blandad form och bråkform till exempel du har som sagt 13 fjärdedelar där. Vi sa täljaren, om täljaren är större än nämnaren, det betyder att du har mer än ett. Om vi skulle dividera den här så får vi eh, tre Tre hela som du ser där. Tre hela. Och sen har vi mer, en fjärdedel som är kvar. Alltså den här är resten. Okej. Okay. Men man skriver resten med en bråktal. Okay. Tre hela behöver man inte skriva i, i bråktal. Men Resten skriver man i bråktal då heter det blandad form. Gör man inte det då heter det bråkform. Okej, okay. så so, so till exempel jag har den här nu då. Fem eh, tre uh, dollar till exempel. Hur ska jag göra den till bråkform? De, som du ser här nu kanske, de har gjort så här. Ett, 2, 3 och sen 3. 3, en fjärdedel. De har... De har dividerat 13 med 4. Men om du ska omvandla den, då multiplicerar du istället. Så har vi, och sen adderar du där, inte multiplicerar, så har vi 35 och 38 sjundedelar. Jag ska ge ett exempel, till exempel jag har 5 2. Det betyder att... Nej, fel exempel. Jag 2,5 menade jag. Ja, det betyder att jag har två hela och andra till. Så ser du att den här är en halv, är en halv, en halv en halv och sen en halv till. Så om jag räknar alla halva så får jag fem halv. Och för att göra det så multiplicerar jag nämnaren med det hela och sen adderar jag det. Som jag har gjort här. Okej, vi fortsätter, man kan förlänga och förkorta. När man förlänger då multiplicerar man det. Där, de har gjort här de har multiplicerat det. Då förlänger vi. Till exempel jag har 350. femtedelar. Jag vill göra den till Jag vill göra den till, ja, vad säger vi 60? Nämnaren 60. Så vad jag gör det jag multiplicerar den här med 12 så jag måste göra den här med 12. Då är det 36. Dessa 3 5 dollar. är lika med 36 60 dollar. de är lika stora. Man har delat bara en hel mer än den, den här. Så det är bara små bitar men den andra är stora bitar. Men det är exakt samma när vi tar 36 av små bitarna är lika stor som 3 av stora bitarna. Däremot när man förkortar så dividerar man samma tal istället. Jag, just, jag glömde att säga man multiplicerar med samma tal. Här dividerar man med samma tal. Varför är det viktigt att göra det? Jo, därför att det kan vi jämföra bråktal. Till exempel, jag har fyra femtedelar och sex 5 eh, Fem delar menade jag. Fem delar. Så tänker jag vilken av dem som är störst. Så man förlänger den här med 6 med 6 och den här med 5 och den här med 5. Så är det 24 delar. och det är 25 30 delar. Så ser jag att den här är större än den här. De har gjort den här jättebra förklaring här. Man tar minsta gemensamma nämnaren. Vad betyder minsta gemensamma nämnaren? Om jag skulle titta på 5 och 6. 5, gånger tabell är ju 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. och här är det ju eh, 6 12 18 24 30 36 så ser vi att den kom det första där. Okej. Okay. Som är 30, då är det den minsta gemensamma nämnaren. Ja, till exempel är det också 3 och 4. Så i 3 är det 3, 6. 9, 12, 15, 18, 21, 24 då. Och här är det 4, 8, 12, 16, 20, 24. Så ser jag att jag har gemensamt där som är 12. Jag har också 24 där som är gemensamt. Men den som jag ska välja är den minsta. Alltså jag ska välja 12. Okay. Vi fortsätter till exempel den här nu, 3 tredjedelar eller 5 sjättedel nej, 7 delar. Okay. vilken av dem som är som är uh, störst så vi förlänger den här med 7 den här med 7 den här med 3 den här med 3 så ser du att det är 14 och det här är 15. Så det betyder den här som är störst. Okay. Mer. Eh, hur stor andel av räknaren är vit? Den där vita där som du ser. Så har jag fyra tre fjärdedelar. Och därmed en fjämt, femtedel. Så förlänger jag här med fem. Med fem. Förlänger jag den här med fyra. Med fyra så har jag 15 plus 4 är ju 19 delar. Det betyder att den här biten är bara en tjugondedel. Väldigt liten. Okej, okay. så det är mycket att jag gick igenom i den här. Därför att det är ju introduktion. Och eh, Vi tittar eh, Räkna uh, sidan 18 till 25 och sen du har 76 till 105 denna gången. Yeah. Och nästa gång så går du igenom addition av uh, och subtraktion av propp. Vi ses då. Ha ah, det är så bra.